3309 i en skoaffär finns det ett lager av en viss modell. Säljdiagrammet visar hur många par skor som finns i varje storlek som vi ser där. Ska jag svara på frågorna? Har vi A här? Hur många par av storlek 43 har affären? Så vi pratar om den här stolpen. Så har vi 6 par. Där. 6 par. B. Hur många par skor av denna modell har affären? Så vi ska ha ett par där och därmed 2 par. Och därmed 4 par. Och därmed 6 par. Och därmed 5 par. Och därmed 2 par. Det här är 10. Där är 7 och 10. Det blir 20 stycken. 20 par skriver jag. C. Hur många procent av skorna finns i storlek 43? Så har vi 6 av 20. Då förlänger vi med 5. Med 5 så får vi 30 av 100. Då får vi 30%.